Jag undrar vilken bok jag ska läsa idag. Och denna kanske. Nej, skojar bara. Jag ska ju lära dig min frisyr. Börja med mittenbena. Dela sedan håret från toppen av huvudet ner till örat på båda sidorna och klipp bort de främre delarna. Ta nu resten av håret och sätt det i en låg tofs för att hålla det ur vägen medan du gör tvistarna. Ta nu bort klipsen och börja snöra håret in mot huvudet för att skapa tvistarna. Kom ihåg att bara snöra håret från örat och ner och inte den övre delen, för den vill ha platt mot huvudet. Säkra tvisten med en klips medan du gör den andra tvisten. Gör nu exakt samma sak på denna sida av huvudet. Kom bara ihåg att snöra tvisten in mot huvudet. Ta båda tvistarna och snurra dem lite till innan du fäster dem samman. Snurra tvistarna ett varv runt hårsnoden för att få dem tajtare mot huvudet. Ta sig några hårnålar för att säkra dem på rätt ställe. Ta ut tofsen och sätt tillbaks den, men med allt hår denna gång. Skapa sedan ett litet hål över tofsen och för tofsen igenom hålet. Dra lite i tvistarna för att få dem större och använd några hårnålar för att få dem att hålla den runda formen. Ta ett blått band och knyt en liten rosett och du har din Emma Watson som väl inspirerade frisyr. Tack för att du kollade och glöm inte att trycka på tummen upp. Samt att trycka på den där prenumerera-knappen för att inte missa några fler videor i framtiden.